Då tar vi och tittar på fler detaljer kring det här med tvistemål, processförfarandet vid tvistemål. Och börjar alltså med att konstatera att en tvist uppstår mellan två eller flera rättssubjekt om, som vi har sagt tidigare då, exempelvis tolkning av ett avtal. Och den ena parten kallas kärande och är den som initierar processen genom att lämna en stämningsansökan till tingsrätten. Och i den här stämningsansökan så yrkar kärande på ett visst utfall, alltså önskar att tingsrätten ska komma fram till ett visst utfall genom processen. Tingsrätten stämmer sen svarande och upplyser i samband med detta svarande om att han eller hon ska bemöta den här stämningen. Alltså komma in med ett, som man säger, medgivande eller bestridande. Och om den svarande medger käromålet så blir det väldigt enkelt för domstolen. Då är det ju bara att döma i enlighet med käromålet. Och då avslutas ju processen ganska snabbt här. Samma sak händer om det är så att den svarande inte inkommer med sitt svar. Eller liksom inte säger sig vara intresserad av någonting överhuvudtaget utan bara uteblir från kontakt. Då inträffar det som kallas för tredskodom, alltså att domstolen kan döma enligt kärandes stämningsansökan och yrkande på utfall utan att det egentligen har blivit någon process vid domstolen. Om den svarande däremot bestrider käromålet så säger man att den går i svaromål och det är då resten av processen startar inom domstolen. Nästa steg är att tingsrätten söker en så kallad förlikning. Och en förlikning det är en önskan om att parterna möts någonstans på vägen. Alltså att man inte behöver, att det inte behöver bli så att tingsrätten beslutar för eller emot kärandes käromål, utan att parterna faktiskt kommer överens om någonting på vägen. Och om man lyckas med detta, då avslutas processen och så blir det så som man har då kommit fram till i den här förlikningen. Om det misslyckas så beslutar man i samband med det här ett datum då den så kallade huvudförhandlingen ska ske. Och det är det som liksom till vardags kallar för rättegången här. Och då tittar vi närmare på delarna av den här huvudförhandlingen. Det börjar med att kärande lägger fram sin version av det som har hänt och sina bevis för det som har hänt eller det avtal eller vad som det nu kan vara här som det rör sig om. Det är det som man kallar då för kärandes sakframställan. Och sen är det svarandes tur att bemöta det här med sin version av hur det har gått till eller utfallet av ett visst avtal eller så. Och sen har man förhör eller utfrågning. Parterna förhörs. Man kan ha kallat vittnen. Parterna kan ha kallat vittnen som förhörs. Och domstolen skapar sig då alltså en uppfattning om vad det är som har skett i verkligheten. Och sista steget i den här huvudförhandlingen här för parterna är att man har en slutanförande, alltså en så kallad plädering inför domarna där man sammanfattar läget enligt sin version. Detta ska sedan då ligga till grund för rättens enskilda överläggning, alltså när domarna samtalar och beslutar om en dom. Tingsrätten meddelar sitt beslut som bifallande eller ogillande utav käromålet som alltså initierade hela processen ju ifrån början. Och överklagan kan sedan ske då inom 3 veckor.
överklagan görs till hovrätt. Laga kraft är ett viktigt begrepp här. Man säger att domen vinner laga kraft, alltså att den får juridisk bärkraft. Den kan inte längre överklagas, kan man också säga. Om den accepteras av båda parterna eller om den inte överklagas inom rätt tid, alltså inom 3 veckor. Då kan man säga att domen kan verkställas efter det. Största skillnaden mot ett brottmål är, kan man säga, det allmännas roll, eller i tvistemålets fall alltså att här har det allmänna inte någon stor drivande roll, om man säger så, eller det allmänna eller staten, eller statens organ har inte så drivande roll här, utan det är ju parterna, rättssubjekten i fråga, som initierar och driver processen framåt och som också kan besluta sig för att avsluta processen om en del av parterna skulle vilja detta. Det var en liten genomgång här av tvistemålet. Ni får gärna ta kontakt med mig och fråga om ni har mer frågor kring detta, så ska vi titta på brottmålet alldeles strax här.